Ja, hej och välkomna till vår special lunchsession här med Cameo. Jag heter Christer Linde, ansvarig för analysavdelningen. Och de här två dagarna har vi primärt bolag som är börsnoterade. Men jag vet att alla som är här söker investeringar och försöker hitta avkastning. Och jag tror det som är med crowdfunding, som många hör talas om och inte vet vad det är, exakt vad det är något som är oerhört intressant. Och Cameo är en av dem som är ledande på det i Sverige och ska gå igenom det och förklara varför det är så intressant och vad det kan erbjuda för avkastning för dig som investerare. Så jag lämnar ordet till dig, Sebastian Harung, som är vd för Cameo och även grundare av bolaget. Välkommen. Tack. Yes, vi kör igång. Jag heter Sebastian, jag är norrman som ni hör. Jag tycker det är skönt att komma till Stockholm på en dag som det här. Det är inte ofta man saknar norsk vinterväder, men det gör man här idag. Vi kör igång en liten presentation om vårt koncept och vårt bolag som heter Cameo. Och så tar vi lite frågor till slut om ni har det. Kort fortalt, avgränsa lite vad konceptet är. Detta är lånebaserat crowdfunding. Det vill säga att vi har byggt en plattform som gör att vi matchar mindre verksamheter och mindre företag som söker finansiering med olika investerare, både privata och bolag som lånar ut. Vi gör kun lån till företag, inte konsumentkrediter. Och vi gör kun lån med säkerhet. Och vi gör inte equity-investeringar. Man kan inte bli delägare genom Cameo-plattformen. På engelska säger man ofta crowdlending, eller lånebaserat crowdfunding på svenska. Det är konceptet. Det som är på måte USP:en med detta konceptet är att man ganska enkelt och snabbt kan skapa sin egen portfölj av många lån. Vi har en skandinavisk marknadsplats som gör att man kan låna ut både i Norge och Danmark. Och minsta investeringsbeloppet är 500 kronor. Och det är helt gratis att bli med. Vi har långivare som lånar ut 1000 spänn i många lån och vi har långivare som lånar ut flera miljoner i många lån. Man kan sätta samman och skapa sig sitt eget lilla high yield fond helt gratis och enkelt. Yes, det är konceptet snabbt fortalt. Vi har jobbat lite sån lugnt och roligt, eller lugnt säger man väl på svensk, och inte gjort så mycket marknadsföring. Nu har vi precis stängt vår första stora investeringsrunda med en stor nordisk investeringsbank. Och vi kommer framöver till att fokusera på större och större lån och fler lån och mycket mer marknadsföring här i Sverige för att växa bolaget. Men vi har funnits några år. Vi har blev grundat tillbaka i 2014. Det är jag och en som heter Björn Bråten som grundat Avanza Bank i sin tid, en norrman, som har byggt det upp samman med vår tekniska chef som står i mitten här som heter Urban Sterner. Han grundat först Nordnet, tyckte det gick för långsamt, sprang vidare och grundat Avanza. Sen har han varit delägare i Avanza helt fram till idag, som har varit en ganska bra resa. Och så har han nu jobbar han för oss och är med och grundar Cameo. Vi har som sagt vi opererar skandinavisk. Vi har en tillstånd från det danska FI ursprungligen. Och den danska tillstånden har vi nu passportat ut till Sverige och Norge. Vårt koncept är att försöka göra allt möjligt för att det ska bli enkelt att investera. Så när man blir kund hos oss så är det helt online. Man blir kund via BankID. Det tar några minuter. Sen så väljer man vilket projekt man vill låna ut. Och så om man lånar ut som en privatperson så rapporterar vi automatiskt till Skatteverket. Så det är ganska enkelt och smidigt att låna ut via Cameo. Vi har tagit in tillsammans 55 miljoner i eget kapital. För att bygga den tekniska plattformen, få de tillstånden, bygga teamet. Vi har blivit snart 20 personer, eller vi är 20 personer i tre länder. Och nu står vi inför med vår nya delägare att vi ska ta vi ska in i en tillväxtfas och göra större och fler lån. Vi kommer till att fokusera på lån upp mot 100 miljoner. Idag är snittstorleken 2-3 miljoner. Yes. Min bakgrund är då självklart norsk investment banking, inte en svensk, men har jobbat på i Cameo nu i snart 4-5 år. Lite om statistik. Jag tänkte jag skulle berätta lite om nu har vi tagit lite om introduktion om konceptet, berätta lite om faktiskt
hur vi har levererat. Det är många som säger när jag berättar att vi gör crowdfunding och vi jobbar med mot fastighetsmarknaden. Vi har omtrent 90% av våra lån har säkerhet i fastigheter. Så det är många som tänker, ja men detta måste vara jätterisikabelt. Hög risk. Svaret är ja, det är högre risk än att sätta pengarna i banken. Men i Sverige så får ni väl betala 0,5% för att ha pengarna i banken. Så det gäller att hantera den risken på en bra sätt. Jag tänker att det enklaste är att snacka lite om den statistiken. De ting vi har gjort hittills. Totalt har vi gjort lån för 281 miljoner kronor. Fördelat på 133 lån. Av dem så är det 4 lån som inte har betalt tillbaka på tid. Men vi har alltid säkerhet. Så det är 8 miljoner som vi kallar osäkra fordringar på svensk, tror jag det heter det. Osäkra fordringar. 8 miljoner. Av dem vet vi att 6 eller 7 miljoner kommer till att återbetalas till långivarna. De sista 2-3 tror vi kommer, men vi vet inte helt när. Det tar tid. Det är processer som kan gå igenom det svenska rättsväsendet och så vidare. Men det finns alltid en säkerhet. Och den kan man sälja. Det vill säga att vi har en snittavkastning på 9,8% till investerarna. Det är helt gratis att bli kunde, så den avkastningen går direkt till investorerna. Om man justerar för det vi tror blir faktiskt kreditförluster, så snackar vi om 9,5% i avkastning. Lånen har en löptid på 12-13 månader i snitt. Jag kommer lite tillbaka till vilka typer lån det är vi gör. Så vi har, av det lånevolym vi har gjort, så är hälften omtrent betalt tillbaka. Så det är korta lån, man får pengarna tillbaks och man kan reinvestera i nya lån. Yes. Kort lite background. Detta konceptet, det är inte någonting som en svensk eller norrman har funnit upp. Det blev funnit upp i England. Där jag började kolla på detta marknaden där jag jobbat på en banken i Norge, så fanns det 4 plattformar som gjorde lånebaserad crowdfunding i England. Idag är det över 100 plattformar. Växten har varit fenomenal. Idag är det ungefär 20% av alla småföretag i England får finansiering genom olika plattformar som Cameo. I Sverige idag finns det 3-4 plattformar, i Danmark 3, i Norge 3. Vi är den enda som kör skandinavisk. Ettervärt blir vi också nordiska med att koppla på Finland och till och med kanske Island. Vi tror att den norska och den svenska och danska marknaden den kommer efter. Vi är 4-5 år bak England, men möjligheten finns för att ha samma växtkurva som vi ser här till vänster från England, där det har varit en årlig växt på 100% i lånevolym över många många år. Det som också är intressant från England, som är det deciderat största marknaden i Europa, det är att avkastningen till investorerna har gått lite ned över tid, men fortfarande är det på ett ganska attraktivt nivå. Jag vet inte om ni kan se, men bruttoavkastningen i England har ligget på runt, alltså lite över 6%. Justerar man för tap så är man på runt 4,5-5% över tid. Ja, marknaden i Norden, den menar vi är över 600 miljarder kronor i årlig lånevolym. Det är många som frågar varför lånar inte de företagen som lånar via Cameo, varför går de inte i banken? Men bankerna, de är nästan inte där för små företag. Nordiska banker, de föredrar att låna ut till era privat med säkerhet i era privata bolig. Och det går på riskviktningen som de har fått när de ska låna ut, det är kapitalkrav och så vidare. Och de föredrar att låna ut till stora bolag som Statoil eller Equinor i Norge. Jag har själv jobbat på bank, jag vet att det är skönt att låna ut 100 miljoner dollar till ett stort företag, för då kan du sälja kreditkort, du kan sälja försäkringar, du kör valutahedging och så vidare. Mycket mindre jobb, mycket mer betalt. De små företagen som lånar ut eller som behöver låna 100 000 till 1 miljon, det är tufft jobb för en stor bank att hantera. Så det betyder att vi fokuserar på en sektor som i den här figuren här är markerad med turkis eller lilla. Det är då kreditvärdiga bolag som är för små eller för usexy för bankerna. Den inre kärnan, som är de största bolagen där, de betjänar bankerna. De kan vi inte konkurrera med. De får ränta på ja, ett par procent, medan vi har en ränta på 10%. Och så har du de som är
helt ytterst som inte är kreditvärdiga. Det kan vara startupbolag, kort historik, för många betalningsanmärkningar. De säger vi nej till. Vi säger nej till ungefär 90% av de som söker. De befinner sig där ute. De behöver eget kapital eller att kämpa på lite till. Det betyder att vi menar att vi inte är en konkurrent till bankerna, men vi är en komplementär kilde. I enkla fall så har vi också gjort juniorfinansiering eller topplån bak en bank. Banken går in, lånar upp kanske till 50% av ett värde på en fastighet. Och så kan vi låna upp till 60. Och det är lite om varför kommer de till oss, de bolagen som söker. De får finansiering snabbt. Vi har en snabb behandlingstid på låneansökningen. Vi gör en noggrann analys av bolagen innan vi säger yes. Men om ni först har lagt det ut på plattformen så kan det gå på någon timmar innan de har fått pengarna på sin konto. Det är mycket enklare att snacka med oss än att snacka med en bank. Det är fortfarande sånt när du går i en bank som en liten företagare så måste du ta det din och simma på svensk mössa och vara ydmyk och lämna in den informationen som de behöver. Hos oss så behandlar vi det snabbt. Vi är alltid öppna. Man kan ringa oss. Vi har en god diskussion. Och vi vet, vi har många kunder som uppskattar oss så mycket att de tycker det är skönt att betala dubbelt så hög ränta för att slippa gå i banken. Ja. Och så har vi mer flexibla villkor. Vi tar alltid en säkerhet och vi är noggrann med att inte låna bolagen för högt upp, men vi är mer flexibla än banken ändå. Och så är det många som tycker om att det är skönt att ta in skuld och inte ge ut eget kapital för att bevara ägarskapet i bolaget. Jag tänkte visa ett par exempel på hur det ser ut på plattformen. Man loggar sig in, man skapar ett konto med BankID, som sagt, det tar 2-3 minuter. Så får man en meny med olika lån som ligger ute. Där har vi satt ett riskbetyg från A till E. A är det bästa, E är det sämsta. Det har vi ändå inte tört att göra, men det kommer. Så kan man välja själv vilket lån man vill vara med och låna ut. Och där står det en del information om projektet. Och man kan lämna frågor om man saknar information så får bolaget svara. Klassisk crowdfunding, crowdlending-modell. Typiska lån hos oss är mindre råvindsprojekter. Det byggs en del råvindsprojekter i Stockholm. Det kan vara 2-3 lägenheter. Det är inte svårt att sälja dem för de är så attraktiva att det finns nästan alltid köpare. Det är kort produktionstid, kanske 12-18 månader. Vi kan ta förstahandsprioritet. Risikon är ju såklart att det går något fel med byggeprojektet, men vi har våra rutiner för att följa upp det. Det är ett typiskt projekt som vi gör. Här har vi ett exempel med ett råvindsprojekt på Södermalm. Det vi gör också är att vi delar upp lånebeloppet i olika etapper eller trancher för att följa värdeutvecklingen. Vi är inte som en bank som går in och kontrollerar varje faktura, men vi delar upp kanske lånebeloppet på 10 mil i 4-5 trancher. Så ser vi att de har byggt till exempel stommen, så kan vi lägga ut nästa tranche. Så följer vi upp. Ja, så kan man då investera ut i Norge och i Sverige och i Danmark. Givetvis mycket bättre lån i Norge, men inte med på det exempel här. Lite om hur vi bedömer de här lånesökningarna vi får in. Jag tror den viktigaste tingen vi gör är att det med säkerhet, att det är säkerhet i fastighet. Bankerna ska ju ha både bokseceller och bälte. Vi kan vara lite flexibla med den ene. Hvis vi tycker att värde är bra på säkerheten, så kan vi se att oj, de ska göra ett litet byggprojekt. Nyproduktion idag är utmanande i Stockholm. Men vi tror vi kan alltid sälja den säkerheten. Det kan ta tid. Vi har en konkurs hos oss nu, hvor vi har brukt 12 månader på att sälja fastigheten. Men då får investeraren dröjsmålsräntor i den perioden, som är 2 procentpoäng på toppen. Och vi var aldrig usikre på att den fastigheten kunde man sälja. Så det är det viktigaste vi gör. Det är den analysen av den säkerheten som ligger bak lånet. Och vi har sagt att vi aldrig ska belåna mer än 75% på det värde. Att vi har en kudda på 25% om det skulle bli svårt att sälja. Och så har vi ett par olika parametrar som vi bedömer. Det är 5 bedömningar vi gör. Det är personer bakom. Och det är ganska typiskt att är det svåra personer bakom så blir det ett svårt projekt. Så den viktlägger vi ganska mycket. Och så har du bolaget, kassaflödet i bolaget, andra projekter.
styrelsen. Och så har vi lånet och säkerheten som jag är lite inne på. Detta med att sätta en max belåningsgrad på 75%. Och så har man projektet. Man måste, alltså, om det är ett byggeprojekt och vi ska ge ett byggekreditiv, vi måste ju tro på kalkylerna. Att faktiskt de har en total entrepris som ger mening, som är förnuftig. Och att de har en försäljningspris som vi tror de kan sälja på. Och så är det fastigheten då. Så baserat på analysen vi gör på de fem parametrarna så sätter vi en riskscore från A till E. Och riskscoren bedömer minimumsrenten som vi sätter på lånet. Är renten 5% så går 5% till långivarna. Jag tänkte ta ett par snabba slide om lånen vi har gjort. Som sagt, nästan 90% är lån med säkerhet i fastighet. Ofta är det också en personlig borgen. Ungefär hälften av lånen har då A eller B-betyg som är våra bästa. Och hälften har då C och D. I det sista har vi fått in en del caser som vi kommer till att lägga ut som är E. Det kan vara att bolag har lite för lite eget kapital investerat. Men fastigheten är så pass attraktiv att vi tror att det är en bra säkerhet. Då vill du få en E-betyg. Yes. Och så lite om avkastningen i de olika betygene. Jag vet inte om det är så enkelt att se, men ja, den turkise, då, det är riskklass A. Där har vi en snittränte på 6,8 för osäkra fordringar. Och så har vi en 6,8 efter osäkra fordringar. De fyra lånen vi har haft som är osäkra, de är i C och D. Så där ser ni en skillnad på C-lån så är det 10,8 innan och så är det 10,2 efter. Och på D-lån 12,10% och så justerar man för förväntat tap och då är man nere på 9,7. B-lån är ju ganska attraktivt med 9,3% avkastning. Uppsummert så kan vi sätta det upp på den här måten. Av alla de lån vi har gjort så har vi som sagt en ränta på 9,8. Vi har fyra lån som vi kallar osäkra. Om vi justerar för dem så är vi nere på 6,9%. Men den figuren till höger visar att vi har 1,8% på det. Vet vi att vi får återbetalt. Och så har vi 0,8 som vi förväntar kommer tillbaka. Då har vi gjort, då är det 0,7 eller 70% av lånebeloppet som vi tror vi får tillbaka. Men där har vi personlig borgen och pant i fastigheter, så vi egentligen hoppar och tror att det blir hela beloppet vi får återbetalt. Men man ska alltid vara lite försiktig. Så ingen förluster som är liksom definierat i dagsläget. Alltså att vi har liksom konkluderat med att här finns det ingen värde att återvinna. Det kommer till att komma flera lån som är osäkra fordringar, men då gäller det att ha detta här med den här säkerheten som gör att på ett eller annat tidspunkt får man tillbaka. Och så tänkte jag ta in en slide om lite om det svenska fastighetsmarknaden. Jag kan ju inte vara en expert på det svenska fastighetsmarknaden som norrman. Vi hade ju en liten fastighetskris i Norge, men det gick över på sån halvtimme. Vi var nede på grund av oljeprisen och så kom ju oljeprisen tillbaka så då blev alla norrmän glada igen. Det är jag tror snittprisen i Stockholm inom stan i Stockholm är väl 90 000. I Oslo är 70 000, så vi fortfarande har lite catch-up att göra. Vårt syn på detta med fastighetsmarknaden, yes, det är ett lite turbulent marknad. Det är inte så att alla, eller för att säga det på svenska, en vär idiot kan bygga ett hus eller en bolig och få en jätteavkastning. Det är mer usäkert, du ska ha mer kvalitet, du ska ha mer kunskap om och det att utveckla projekter. Men det finns fortfarande en bostadsbrist. Ni är många i Sverige. Och ni behöver hus. Det ska byggas projekter. Det vi märker är att bankerna är totalt ute om du är en bostadsutvecklare och omsätter för mindre än 100 miljoner. Så för oss är det en bra opportunity också. Vi kan gå in nu. Vi kan snacka med större bolag än det vi tidigare har gjort. Och vi tänker så här. Om vi kan fokusera på ett projekt. Ett projekt som vi förstår. Vi vill inte jobba med bolag som har 100 projekter och försöka finansiera på toppen och ha koll på hela. Det har vi inget system till att hantera, men vi kan gå in på ett projekt.
Det kan vara ett projekt som de har sålt kanske 20-30% på ritning. Det går inte att sälja mer idag. Och bankerna kommer inte att låna och ge byggnadskreditivet innan de har sålt 70 eller 100% på ritning. Där finns det en möjlighet att brygga. Vi kan gå in och ge lån. Vi tar jättehög ränta för det är givetvis högre risk. Man behöver inte belåna upp värde på mer än kanske 60%. Och så får de jobba på. För bolaget är det mycket bättre om man har många tomter eller många projekter. Mycket bättre att få kommit igång med produktion, brukt sina anställda. Och så när de under tiden har sålt så kommer banken in och refinansierar. Eller så är vi med hela vägen och de färdigställer. Där tror vi det finns ett jätteläge. Så det, vi märker att vi får snacka med mycket större bolag nu än vi gjorde för 2 år sedan. Och de är inte oroliga för att vi säger att ja, det här kommer att kosta över 10% i ränta. Den kostnaden är mycket mindre än att låta ett projekt vänta och ligga. Så vi tror på nya möjligheter, själv om det är ett utmanande marknad. Yes. Då helt uppsummert. Varför så bör man testa Cameo som ett alternativ till en annan eller till sin vanliga investeringsportfölj? Lite på detta med avkastning. En snittavkastning på över 9% är ganska attraktivt. Det är jätteenkelt att komma igång. På några minuter så kan man skapa sig en skandinavisk portfölj. Alla lånen våra har alltid månadsvis räntebetalning som kommer direkt in på ditt konto, så du kan återinvestera eller du kan följa med på att det faktiskt händer saker i projektet. Det är inte så att man tar ett lån och så efter 24 månader så får man förhoppningsvis tillbaks både räntor och huvudstolen. Det kommer månadsvis räntebetalningar alltid. Och med en minsta investering på 500 kronor så är det ganska enkelt att skapa sig en jättestor portfölj. Vi har några norska bönder som lånar ut 500 kronor i varje lån. Han som har rekorden, han har lånat ut i 67 lån. Och han lånar ut 500 kronor i varje lån och han ringer in på varje räntebetalning och frågar om den kommer idag. Och så har du de som har lånat ut 10 mil i 2 lån. Så vi har på en måte hela. Även om vi inte har gjort någon särskild marknadsföring så har vi på något hela Skandinavia. Och det är ganska skönt att se hur mycket liksom, någon som har lånat ut jättelite, hur mycket de följer med. Alltså den norske bonden som jag snackar om, han har ju ringt in och sagt vad fan händer i svenska fastighetsmarknaden? För då hade han 500 spänn lånat ut till en fastighetsutvecklare i Sverige. Och så har det någon som har som sagt som har lånat ut många miljoner och som är helt lugn. Så det varierar och det är lite skönt. Vi har ju en tät dialog med den som är crowden. Vi har 7300 dag i crowden. Som lånar ut och det är fascinerande hur mycket koll man har även om man har små pengar. Och så är det många som uppskattar att det dyker upp på skattedeklarationen. Man behöver inte att bruka tid på det. Yes. Det var det jag hade. Ja. Tack Sebastian. Kanske ska passa på att ställa några frågor till dig. Jag tänker en reflektion här är att 2 saker. Nummer 1 så har du i England fullständigt exploderat när det gäller crowdfunding. Att många mindre bolag använder som primärkälla för att finansiera sina bolag helt enkelt. Du tror inte att det kommer ske även gradvis i Skandinavien? Att det finns inga kulturella skillnader som gör att det inte blir så här? Nej, alltså jag tror egentligen att crowdlending eller crowdfunding passar bättre i Skandinavien. För vi är, vad heter det på svenska? Alltså, vi är mycket mer trustworthy i Skandinavien och vi har bank i det. Så det betyder att vi vet vem motparten är. I England så driver de fortfarande på med att ta bild på sin passkopia och bilda sig själv för att matcha. Och vi litar på en svensk återbetalar mycket mer av sin skuld än en engelsman. Så det är ett bättre ställe att göra det och vi har måttet teknologisk. Till exempel så får vi ju med integrationen vår mot USA och den biten så får vi ju mycket mer information än en engelsk plattform gör. Så jag tror det funkar jättebra i Norden. När det gäller kulturella skillnader, ja, engelsmännen är ju lite mer sån fintech, open-minded. Det är till exempel en aktör i England som ju lånar ut till med säkerhet i tunnelbaneårskort. Det är det enda de gör. Så studenter som åker tunnelbanan kan då få ett lån. Och det är liksom, de har den nischen och de är väldigt innovativa. Vi är nog lite mer, vad säger man, slow-minded i Skandinavien. Vi är lite några år bak då.
Men när du beskriver det här att man kan få 9-11% direktavkastning, vilket är ju högre än mycket annat. Ja. Och ändå så är det ju fortfarande många som inte känner till crowdfunding och tycker att det är lite så här, vad är det för någonting, och det låter lite märkligt. Vad är det som behövs för att investerare ska börja förstå att det här är en produkt som är en attraktiv tillgångsklass? Vad ser du framför dig för att det ska bli en allmänt fenomen, ungefär som preferensaktier har blivit då, ja, kan man säga? Jag tror att alltså det går mycket på trust då. Ska man spara ut en ny tillgångsslag så ska man inte lita på aktörerna. Vi har brukt mycket tid på att få tillstånd. Det tar ju många år att få tillstånd, speciellt om man ska operera i 3 skandinaviska länder. Vi hoppas att det är med på detta med trust då, och tillit. Men jag tror det handlar om att man måste bli klar över att det finns, och så tror jag det är viktigt att det är seriösa aktörer som opererar inom branschen, som inte har mycket mer default och osäkra fordringar än man kommunicerar ut. Då. Ja, vi får se hur det går. Tack så mycket, Sebastian. Tack.